Vilken av graferna AB eller C kan beskriva en cirkels omkrets om funktion som funktion av radien, så omkrets är lika med 2 radier pi. Så det ser du, om du tänker på r som din x, så har du exponent på den r 1. Det betyder den här linjen, så det ska vara graf A. Därför det är linjer. Om vi tittar på B och C, de är inte linjära. Okej? Okay? En cirkels area som funktion av radien, så har vi area, är lika med radien upphöjt till 2P. Så om du tänker R som är x, så har du andragradsekvation. Och andragradsekvation, om vi tänker så här, om vi tänker P som är 3, så om du har R är 0, så allihopa är 0, så där. Och sen om du har 1 då, kan hända. Då har du 3. Och sen om du har 2, så har du 15 redan. Där, kanske. Och det är 3 stycken. Om du har 3 där. Och då har du redan jättehög. Så det kan jag tänka att den här är graf B. Den är inte i alla fall A. Och det är inte C heller, därför att den går upp ganska rejält. Sen, efter 3 så ännu brantare det. En cirkels diameter som funktion av radien, så har vi diameter är lika med 2 radien. Så om x är r, då har vi också linjer där, graf A. En kvadratsida som funktion av omkretsen, så har vi omkretsen är lika med 4 sida. Det vill säga vi har sida är lika med omkretsen dividerar med 4, om vi dividerar båda led med 4. Och om vi tänker på omkretsen som är x, då har vi bara exponent 1 där, så den här måste vara linjer också. Graf A. En kvadratsida som funktion av arean, så har vi arean är lika med s upphöjt till 2. Så tar vi roten ur av båda så att vi får fram sida. Så sidan är lika med roten ur area. Så om arean är 1, ser vi så här. Så har vi 1 där. Om arean är 4, här är vi nu. Det är vi 2. Den går inte upp så riktigt. Så är det graf C.